Fitta! Det här är mycket råttor. Jag hittar en homeward bone. Aj, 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 aj! Great heal. Det är en riddare här, Martin. Det är bakom han som blir... Radiant! Men inte igen, din idiot! Aj! Ska vi paja bron också? Så gamla goda tiderna. Ja, vad god den var. Fuck! Det är så. Nu har vi kommit nästa eller? Känn igen. Inhale! Jag vill gärna inte andas genom näsan på det här stället. Nej, vänta, kom tillbaka. Jävla mycket skit. Vad är ditt skit? Det här är en gåva från mig. Det är gåva som är när jag ger mig fettverk. Tog du väg? Tog du? Allvarligt! Jag vet inte, det finns ju någonting här. Kommer du åka igenom vägen då? Ja! Nej, det är nästan spektrum. Lighting för pentagram. Fire. Jo, gör dem. Fötta mig, Otto! En ny bro! Kärt! Snodde din fru! Jag snodde din fru! Fan! Inte! Hjälp mig! Otto! Det är jag som är Otto, kan jag säga. Hur missar jag? Vad sa jag? NERGUN! Hej, du överlevde. Nej, den sista här nere. Oh, that's great. Good ring. Fantastic. You know what? I'm gonna put it right here. Right on the refrigerator. Oh, yeah. Yeah, this is about to get all back there and shit. Tits! Hey, that's not cool. Seriously. Well, the my thing that I'm playing and pissed off. Just so you understand. Martin? Ja. Det fanns en kista vid bossrummet. Dörren, tog du den? Det regnar inte där borta. Men jag ville kika, så ser jag ingen regn som faller där nere. Går vi genom tunneln? Det regnar. Vadå? I Budapest, jag ska bara stänga dörren. Och fönstret. Det regnar. Ha! Tack. Aaaaaah! Hush! Vad fan ska jag... Då har vi kommit till Bowsers andra slott.
Sen ser vi en blick slå ner och mörda oss alla. Åh! Oh! Oh, jag höll på att mörda Emerald Herald! Nej, kolla. Jag tror hon. Jag ser en grej som står beskrivet här inne. Vad är det? Nu jävlar! Nu jävlar! Jag har 5 Estus. Jag har 10! Så vad ska vi göra åt det? Jag har 100 pengar! Jävla döda den här man går till. Men jävlar bara ignorerar mig. Va? Oh, han bokstav! Du sa! Den där jävla... Han... Va? Kallå? Han ignorerar! Va? Vi möts igen då, dödliga Anne! Fan! Vad ser du? Vi gudar gott då! Nej, det igen! Då går vi in väldigt coolt in i slottet. Förstör inte min dramatiska invandring nu! Ge mig dina bomber! Du inte få den här grejen tillbaka. Tänkta! Det är mitt klassystem här. Det där är en dörr. Du har ramlat in i min fälla! Du ser aldrig smurf igen! Vad har du gjort med smurf, din galna man? Han åkte till donken! Kommer han köpa en McFlurry åt mig? Han har inga pengar, han rånar donken! Kan jag få Burger King? Det var allt! Nu väntar vi där och har du linjärs grill? Svar på dig min McFlurry! Donken bra mer! Ska vi få det redan? Okay. Aha! Vill ha ta det till! Vänta, stanna här, stanna här. Ja. Ja. Titta, en eld. Titta, en eld. Okej, men vem? Det är repair powder. Ja, men de är broken. Det här stället behövs en symbol av studien. Döda de här. Jävlar, det här är is! Våra fist, gör vi skada! Jag tar inte en skada av mig! Jag har gjort noll skada! Oh! Jag tänker på backa kameran. Fenix under. Fenix under! Yxa. Det var en liten yxa, den är för liten. Yxa. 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 Vad är bakom dörr nummer 2? En till boss! Vad är bakom dörr nummer 4? En till fucking boss! Exakt. Ska vi inte bara gå till Blacksmith för din Majula? Vet du var hur långt bort Majula är? Jag har expresståkort! Var fan fick du det ifrån? Jag snodde i Ryssland! Ja, men jag tror den har gått ut. Nej, den har inte gått in än, så jag kan använda den. Ja. Vad har vi bakom den här dörren? En till! Jävla boss! Och då hjälp mig, jag kan inte se något. Jag dör snart. Den här bossen är aslätt! Jag vet inte! Vad jävlar, det där skrämde mig! Lev mig ner. Vi går i Makoa när folk försöker utmana. Jag åt mig! Stå helt stilla! Upp till dörren. Fuck sakes! Vi ska hitta smidjen och laga våra vapen. Aaaaaah! En kista här nere! Det är det! Alla mina grejer kommer att förstöra min hand! Är det risk igen? Min grej! Mina kläder är borta! Den här liensuket asen. Tror min klubba är något bättre. I am Nishandra, queen of the
Queen of Drangleic. Hur fan är så stor? Det är ett hot åt de här kvinnan. Kniv! Det är min chapp. Det är min chapp. Jag. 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 Pricka! Yes! Och de här då? Ja, vi har kommit till slutet av vår resa. In i det här rummet finns det massa guld. Yes, Otto Kränkel åker till bil igen. Kanske vi var jävligt rött. Använd din ospåge. Vänta Otto. Vänta, nu jävlar. Han är min! Först, för att sälja guld måste vi gå till banken. Vart har vi banken? Banken tillåter sig inte att komma längre. Banken är draken. Och jag vet vart draken är. Men först måste vi ta oss igenom slottet. Igen. Igen. Otto. Ja. Jag ramlar. Jag kan höra det. Det är gult och blått. Jag fruktar. Lägga. Fan igen nu. Yep. Min jävla fälla. Vafan! Jag kan vara folk blöder. Men det är man! Jag har dem. Han har mina kläder! Är du här med mig? Nej! Vad är det här nu då? Jag är fast! And shine a soul great. Jag är fast! How the tablets have turned the... Kolla! En häst! Arm! Get! Get! Yeah! Du kan inte öppna den, din jävla! Du gör mig nervös! Jag stressar ut den! Am I stressing you up, man? Am I in your mind? Am I in your mind? Yeah! Jag tror att dörren fick nog att öppna sig självt. Be wary of a woman, then fire. Woman, and then fire. Okej. Okay. Oh yeah, man. Lycka till! Va? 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 Jag kan inte tagit han! Vad fan är det här? Otto! Spräng! Vad fan? Han är odödlig! Va? Jag hittar jag. Vad fan? Du ljög för mig! Yeah, oh, liar ahead! To open chest for the year! How about you just send your fucking home? No! You must open! You must open the riddles! Oh yeah! To get out of chest, you need to get the fuck out of here! Nej, nu, det är för sent, så kommer den försvinna. Lilla jävel, försöker du skjuta mig? Jag kommer ut! Neger! Ty fan, vad drunkte du i luften? Du är feg! Hur är jag feg? Du använder ditt huvudvapen. Okej, okay, hur jag feg? Jag har två tandpeter och där är du med de här två händerna. Där är tung! Du har en sköld också! Den använder jag, du vet inte hur tung. Ja, vad fan, kolla på mig. Där är vår prinsessa som vi har sökt efter sedan ön. Sedan hon dog! Du tog... Va fan, vad fick jag... Va?
försöker du göra? Kolla på mig, jag kan inte pricka mig. Ah! Vad var det du sa? Asmodeus. Ge mig silkan. Ge mig lent. Ge mig barnet. If you're visiting the... Poison, poison. Yeah boy. Vet du vad det betyder? Human effigy! Human effigy! Backup time! Otto nej! Otto nej! Backa! En revenant kommer tillbaka när de dör. Och de en revenant vet alltid vart varelsen som de söker hem på är. Det kan hända på mig, du. Det kan bli för det här ganska bra. Du lämnar mig! Good call, Max. Det är andra som kommer. Det gör andra, så måste jag kolla på två här på YouTube. Ja, men... Åh, jävlar! Det är över, Bananakin! Jag har den högre marken! Du, var i helvete! Nu har jag... Fan! Jag älskar aldrig dig, Otto! Aj, fan! Jag har bara besugat Jesus. Vet du vad som händer med onda människor? Jag är ledsen. They go to prison. Hallå? Det är en vacker dam som sjunger här. Låt oss träffa henne. Nej, jag vet exakt vem det är. Det är Rolles njure! Det är en vacker dam. Oj, helvete. Ja! Det gjorde inte. För att se igenom mig, stadie 2. Fel svar. Du har 2 försök till. Korrekt! Pengar! Nu, tredje och sista. Lilla jävel. Det här är lagbrytare. Vad fan är det? För den sjunger fortfarande. Jag vet inte fan, den är ful som fan! Ja, jävlar! Det är över, Bananakin! Jag har den högre marken! Du, var i helvete! Du tror jag är svag! Försök inte! Nå jävlar! Yeah! Det har jag befatt! Aj fan! Ow! Jag älskar aldrig dig, Otto!